Lenovo P2 har en 5,5 tum full HD-upplöst AMOLED-skärm, en kraftfull processor, 4 GB RAM, 32 GB lagringsutrymme, stöd för dubbla SIM och microSD-kort, en kamera som fångar video i 4K UHD-upplösning och sist, men definitivt inte minst, ett gigantiskt 5100 mAh batteri som erbjuder 3 dagars batteritid. Ja, 3 dagar. Utöver det kostar den inte mer än 3000 kronor. Nu jämför vi den med Apple iPhone 7 Plus och snackar om hur Lenovo höjer ribban för vad som är bra batteritid i en modern smartphone. Presenteras i samarbete med Huawei. Hej, Joel Oskarsson, chefredaktör på surfa.se här. Vi har just testat den här mobilen, Lenovo P2. Den kommer in i svenska smartphone-guiden och får 2 utmärkelser. Längst batteritid budget och bäst under 3000 kronor. Och den här mobilen har alltså ett batteri på 5100 mAh. Och för att sätta det i perspektiv tänkte vi skulle jämföra det med några dubbelt så dyra konkurrenter. Vi har Apple iPhone 7 Plus som har ett batteri på 2900 mAh. Samsung Galaxy S7 Edge 3000. Huawei Mate 9 Pro 4000. Och då slutligen Lenovo P2 5100. Batterikapacitet är ju dock inte allt. Hur lång batteritid en telefon har beror också på energieffektiviteten hos komponenterna, hur väl optimerad telefonens mjukvara är och så vidare. Lenovo P2 har dock en riktigt otrolig batteritid. Den är cirka 20% bättre än någon annan smartphone vi har någonsin testat i hela svenska smartphone-guiden. Vanliga användare kan vänta sig minst 3 dagars batteritid. Och även mycket hårda användare kan få ut 2 hela dagar utan större problem. Lenovo P2 är också en otroligt billig smartphone. Den kostar strax under 3000 kronor. Och om vi skulle räkna ut hur många mAh du får ut per krona så får vi ett ganska roligt diagram. Ja, nu är det ju inte så att Lenovo P2 egentligen är en riktig konkurrent till de här andra mobilerna som vi jämför här. Den är ju som sagt hälften så dyr. Men det är ändå ett roligt diagram som visar ungefär hur gigantiskt det här batteriet faktiskt är och hur billig den här telefonen är. Lenovo P2 är egentligen ett under av ingenjörskonst. Trots sitt enorma batteri så är inte ens den här telefonen särskilt tjock, inte särskilt stor och inte särskilt tung. Det hade varit fel att säga att den är liten och nätt, men i jämförelse med exempelvis Apple iPhone 7 Plus så är den faktiskt ganska smidig. Lenovo P2 har lika stor skärm som iPhone 7 Plus, 5,5 tum. Men Apples telefon är ändå både bredare och längre. Lenovo P2 är visserligen 1 mm tjockare, men väger faktiskt 11 gram mindre än iPhone 7 Plus. Lenovo P2 är inte en perfekt smartphone. Trots att Lenovo också gör de här motortelefonerna med en av branschens absolut bästa mjukvara, så är tyvärr mjukvaran i Lenovo P2 inte helt optimal. Telefonen använder fortfarande Android 6 och har förinstallerade reklamappar. Som tur är så går alla reklamappar att avinstallera. På det stora hela är också operativsystemet relativt fritt från onödiga funktioner eller konstiga anpassningar. Med det sagt är Lenovo P2 en av de mest imponerande telefonerna vi testat på länge. Den får som sagt 2 utmärkelser i svenska smartphone-guiden. Den ena är längst batteritid-budget och den andra är bäst under 3000 kronor. Och det gör den till den enda telefonen i hela svenska smartphone-guiden just nu som har 2 utmärkelser. Om du vill läsa mer om Lenovo P2 så kan jag starkt rekommendera vårt fulla test. Om du tittar på den här videon på YouTube så hittar du länken till testet här nere i beskrivningen. Och kom ihåg att följa oss på Facebook. Länken till det hittar du också nere i beskrivningen. Och gilla och prenumerera här på YouTube om du gillar den här videon så kan jag garantera dig att det kommer mer. Och tack så mycket för att du tittade. Hej då!